Give me supple. Jag flyger ut på läxan så den börjar larma. Jag kan tappa den där, vad kan jag vara? Ja, i bak. Hoppa lite mitt på mitten. Rostig klubba. Hoppa lite på honom. Här. Varför kör jag utan tid? Åh, det har gått sönder nu. Vad stor den här är. Oh shit. Oh shit. Det är som en isbär. Det här blir gått sönder. Fortsätt kanske den stora mitten så kommer det att gå ihop. Man är så stor så det blir framtryck för hela ytan. Slå lite i mitten. Slå mitten, det går inte sönder. Jo, ja. Jag hackar i.